What's cooking, good looking? Idag, kära vänner, är det dags för en helt galen video där konceptet är väldigt enkelt. Jag kommer att komma fram med två stycken kartonger, varav en är till vänster och en är till höger. I den ena kommer det finnas ett pris och i den andra kommer det finnas ett straff. Och går man med på att välja, då får man helt enkelt ta. Får man straff, måste man utföra straffet. Får man vinst, ja då får du helt enkelt vinsten. Men innan vi tar och rullar videon så vill jag bara säga så här att jag har kollat våran statistik och sett att hela 67% av er som tittar ännu inte prenumererar på kanalen. Alltså, mår du bra? Vi släpper 2-3 videos i veckan och har gjort det nu under 6 år. Så om du vill ha någonting att göra, vill du bli underhållen, smasha prenumerationsknappen, bli en del av Ajoli-familjen. Så tänker jag så här att vi helt enkelt kör igång. Okej då, Jason. Du behöver inte vara med i det här spelet om du inte vill, men om du är med så måste man utföra straffet. För att i en av de här två lådorna, i den vänstra och i den högra, i en finns det ett straff och i en finns det ett pris. Om man är med och spelar så måste man även ta straffet om man får straffet. Varför låter det här som Squid Game? Ja, lite snällare version av Squid Game skulle vi kunna säga att det här är. Men, vill du vara med och spela? Ja. Okej då, du har ett val nu. Den vänstra lådan eller den högra? Nej, helt bestämt. Vänstra. Vänstra? Ja, helt bestämt. Nu är frågan. Vart är straff? Eller vart är pris? Blunda en gång. Kolla. Money, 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 money. Du valde rätt. Vill du veta vad som var i straffet? Det är då här. Gör 10 stycken sit-ups. Ja. Hade du klarat det? Ja. Okej då, Kataleja. Vill du vara med? Ja. För det är, reglerna är enkla. Om man är med, då måste man ta straffet. Men du kan ju också vinna pris. Ja. Man måste inte vara med. Vill du vara med? Ja. Okej då. Framför dig här har du 2 stycken kartonger. Ja. I en kommer det finnas ett straff. Och igen kommer det finnas en vinst. Och du ska göra valet, välja antingen eller. Väljer du fel måste du ta straffet. Väljer du rätt får du ta vinsten. Okej. Det här är vänster, det här är höger. Höger. Kan du, du var ganska snabb, är du helt säker? Ja. Helt säker? Ja. Jävla skit, har du varit vinst? Ja, ja. Ja, hörde du? Jag försökte få den. Är du helt säker? Har du verkligen bestämt dig? Nej, jag tar höger. Jag kan säga som så här, Kataleja, att hade du förlorat nu så hade det blivit en sked med Kalles kaviar. Gammal! Gammal! Hatar du Kalles kaviar? This is my version of the jigsaw. I want to play a game. Little girl want to play the game. Yes. Okej då, Dara. Framför dig här har du 2 stycken lådor. En innehåller ett pris, en innehåller ett straff. Om du måste spela, måste du ta det eventuella straffet. Mm. Det här är den vänstra lådan, det här är den högra lådan. Vilken vill du ha? Den. Är du helt säker? Ja! Alltså, du måste verkligen känna efter nu. Det är den. Hela vägen, känn in i den. Okay. Don't mind fuck me. Okay. Den ska jag. Nej, den! Gimme. Vad är det för någonting då för tittarna som inte vet? Det är bonbons! Ja, det är som snusklubbor, bara att det är bonbons. Mm, det är goda att jag vill. Vet du vad det andra straffet är? Alltså, nu har jag egentligen, skulle inte du vara med här. Jag har förberett straff för barnen, men det här var ett av straffen. Jag älskar den där. Ja. Så, vilket som så hade du vunnit nej, då? Nej, bara här. Det där är inte ingefära shoten, det är gurkmega shot. Men det är ingefär ej! Jag kan smaka. Ska du smaka? Okej, okay, du tar straffet ändå. Mm. What a warrior! Okej. Okay. Nu har du sagt det hela botten upp. Nej, inte hela. Du är Magdalena! Smaka. Nej! Det är en shot! Det kallas en shot-shotar, man. Jag är sämst på shot. Ja, nu visar vi. Chug, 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 chug. Alltså, kolla för fan det är det. Plankplash. Det där är väl ingen shot, så där shottar man inte, Doris. Du sippar på den. Den var god. Du tyckte den var god? Mm. Okej, okay, får jag se till att göra nästa... Nästa straff får bli lite hårdare. Okej, okay, Reisan. Det är din tur.
Rond nummer två, vill du köra en rond till? Ja. Men om du är med nu, då måste du ta om det blir ett straff. Ja. Vill du ha den vänstra eller vill du ha den högra? Den där. Du vill ha? Ja. Den vänstra. Mm. Är du redo? Mm. Vad är det för något? Är det straff eller? Det är straff. Wasabi-nötter. Tre stycken wasabi-nötter. Klarar du det? De är inte så jättestarka, men det kommer upp lite i näsan. Där gör jag. Tycker du om dem där? Ja. Du är galen. Mm. Sex stycken. Okej. Okay. Andas lite på näsan. Ingenting. Det kicklar till lite i näsan i alla fall. Okej då, Cataleya. Det är din tur. Mm. Du har den vänstra lådan eller den högra lådan. Vilken väljer du? Den lådan? Mm. Är du helt säker? Ja. 100%? Ja. Du ska smaka på sushi-papper. Okej. Okay. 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 Det här är så här man har, du vet, runt sushi rolls. Ja. Seaweed sheets, perfect for sushi. Du vet det här som är runt själva sushi-rullen. Mm. Vågar du smaka på det? Ja. Jag känner dock att alltså, jag måste ju också smaka. Ja. Eller hur? Ja. Det här är ju så här seaweed. Ja, det. Sjögräs det. Det älskar jag. Gör du det? Ja. Ska smaka? Ja. Jag smakar också. Det luktar ingenting. Nej. Ska smaka? Mm. Mm. Tyckte du det var gott? Ja. Ska du smaka det då? Ja. Alltså det... Jag kan säga det är inte lika gott när det inte ligger på sushi. Nej. Kom här. Det var sjukt fiskigt. Ja. Mm. Jätteäckligt då. Mm. Vad tycker du? I love sushi. Cataleya går och käkar det här som godis. Tyckte du det var så gott alltså? Ja. Vad tyckte du då? Tyckte du om det? Nej. Ja, det här var ingen hit. Jag kan äta det, men inte liksom känna någonting jag föredrar. Nej, jag skulle nog inte heller föredra. Men Cataleya, du valde ju fel. Nu ska vi ta och kolla vad du hade vunnit om du hade tagit den högra. Mm. Då hade du vunnit den här. Reese's peanut butter cup. Men det kanske kommer det. Mm. Kanske. Kanske inte. Okej då, Doran. It's your turn. Vill du ha den vänstra eller vill du ha den högra? Den vill jag. Du vill ha den högra? Ja. Är du helt säker? Nej, ja. Helt säker. Nej. Fiskbullar i hummersås. Det här är det äckligaste jag vet. Men i den andra är dock det godaste du vet. Här fick jag göra en specialare för att för vanliga människor så hade det typ varit straff och straff. Men i den vänstra så hade du en tub med Kalles kaviar. Ja, men det gillar jag. Jag vet att du gillar det, därför körde du det som pris. Men nu valde du inte pris. Let's spise some fiskbuller. Alltså det jag inte gillar, alltså jag gillar ju hummer, jag gillar ju fisk. Men det jag inte tycker om det är att fiskbullar, man vet liksom inte, så det är bara mushed fucking fish brain. Lite som köttfärs skulle man kunna säga, du vet nej, inte riktigt vad ja. Det är liksom. Alltså det här är säkert ögon och grejer. Ja, fiskpenis. Ja, innan mätet och allt. Ja, de tar nog allting, du vet så här mört. Ja, men liksom... det smakar ju typ gädda. Alltså det här smakar gädda. Har du smakat gädda någon gång? Ja. Har du? Ja, har inte du? Mm, jo. Jag har inte kokt gädda och vitsås och sådana äckligt skit. Jaha, det är gott. Jag vet, gädda brukar alltid släppa tillbaka. Gädda smakar dyrt. Det är ingenting jag skulle direkt provsmaka. Nej, okay. Måste jag? Ja. Alltså, annars fina det... bullar av torsk, okej okay, då. Det är ju gjort av torsk då, men är det torskhuvud? Är det torskögon? Torskpenis. Åh. Vi öppnar bara lite så här. Alltså jag måste säga, alltså om man tar och kollar nära på det, det ser ju inte så liksom aptitretande ut. Alltså det här så. Luktar värre. Du hatar ju när jag äter makrill. Ja. Det här är mer fruktansvärt än makrill. Jag håller med. Lukta.
Åh fy fan! Ja, men du borde gilla det. Du älskar ju såhär makrill på mackan liksom. Ja, men det här är väl för fan ingen makrill. Nej, det är torsk. De var ju stora. Ja. Jag kan inte äta en hel. Ska man inte äta det här varmt? Jo. Kom igen Dara, nu valde du faktiskt fel. Måste jag äta en hel? Nej, jag kan ta en liten. En halv är okej. Nej. En halv är okej. Kom igen nu. Det luktar... Du klarar... You were born for this, Doris. Du klarar det här. Jag gillar det varmt. Ja. Ett, två, tre. Tänk inte på såhär torskanus och... Oj, oh, jävla verkligen. Du behöver inte svälja, huvudsaken är att du har smakat. Kan jag gå och smaka? Smaka. Nej! En gång. Nej! Du får smaka om du vill. Nej, det blir jag aldrig. Okay. Ah! Vad äckligt. Åh, oh, det luktar... Beskriv smaken för de som tittar. De kan ju liksom inte känna smaken genom kameran. Alltså, det smakar gädda. Som gädda luktar när du har fiskat. FIFA. Du måste smaka. Nej tack. Snälla. Nej, jag smakar. Jag... Du är bakom kameran och ger oss straff. Du ska jag, också. Hallå, jag tog nyss ett straff. Nej, du, det såg inte jag. Nej. Så du ska... Men tittarna såg ju. Nej, du ska. Mm. Mm. Tyckte du att det var gott? Mm. Mm. Mm, mm, jättegott. På riktigt? Nej, det smakar skit. Vi smakar gädda. Som gädda luktar. Ja, alltså jag kan säga, om du tycker om fiskbullar mår du bra, ursäkta mig. Alltså det här, i alla fall i hummersås, det var ingen hit. Lukta mina fingrar. Men det luktar, det luktar min tunga. Det luktar liksom torskparti. Jesa. Nu är det din tur. Vill du ha den vänstra eller vill du ha den högra? Nej. Du vill ha den vänstra? Mm. Gör 10 stycken armhävningar. Hade du valt den högra så hade du fått godisnären. Okej, 10 stycken armhävningar! Som de gör i armén vet du. En. Shit, du gör riktiga armhävningar. 3. 4. 5. 6. 7, 8, 9, 10. Du klarat. Snyggt jobbat Jason. Grymt. Jag lägger på 10 siktat också. Det också. Tio. Nio och en halv. Snyggt jobbat. Grymt jobbat Jason. Kataleja, ja. Det är din tur nu och det här är den absolut sista ronden. Du får välja mellan den högra eller den vänstra. Den. Är du helt säker? Ja! Du vill inte ta den högra? Nej. Du är säker? Ja. Okej då. Money, ja! Money, money, ja! Money! Ja, jag ska stoppa in min plånbok som är där! Har du fram... Vad är oddsen med att din plånbok ska ligga framme? Och där summerar då dagens video. Förhoppningsvis tyckte du var rolig. Om du gjorde det, smasha tummen upp-knappen så hörs vi helt enkelt i nästa video.